Idag ska vi ta en snabb titt på några av de populära plattformarna för BIM och datasamordning. Först har vi BIM 360. Tänk på den som en energidrickande espresso. Direkt, snabb och redo att ge dig en omedelbar kick. Om du gillar molnbaserade lösningar och snabb uppdatering är den här plattformen något för dig. Sedan har vi Project Wise, den där stabila, pålitliga vännen som alltid håller ordning på allt, även när projektet blir riktigt stort. Lite mer klassisk i sitt sätt, men du vet att du kan lita på den oavsett hur komplex datamängden blir. Och sist, men inte minst, Dalux, den användarvänliga lösningen som känns lika lätt att hantera som en latte på favoritcaféet. Den är praktisk på fältet och gör att du snabbt får grepp om all information utan extra krångel. Så, vilken plattform matchar din arbetsstil? Det handlar om att välja rätt verktyg för att se till att all data hamnar precis där den ska. Följ oss för mer tips